23. Tidvatten är ett fenomen som uppstår på grund av månens dragningskraft på havsvattnet. Under ett dygn uppstår det både ebb, lågvatten, och flod, högvatten. De största skillnaderna mellan ebb och flod på jorden finns vid Newfoundland på Kanadas ostkust. Enligt en förenklad modell kan vattennivån under ett visst dygn vid Newfoundland beskrivas med funktionen y lika med 8 plus 8 cos 0,52x. Där y är vattnets höjd i meter jämfört med lägsta vattennivån och x är antal timmar efter klockan 03.00. A. Bestäm höjdskillnaden mellan högsta och lägsta vattennivå enligt modellen ovan. Och B. Utgår från modellen ovan och bestämmer vilken hastighet vattnets höjd ändras då klockan är 13. Alltså det här får man ju vara lite uppmärksam på. Vi räknar inte från 00.00 nu utan 03.00. Så betyder exempelvis att när klockan är 13 här i B, då är det när vår funktion har x lika med 10. Sådana här små irriterande misstag som skulle kunna uppstå. Så det får man får läsa texten noga och verkligen vara försiktig där. Ja, okej, men A är väldigt simpel. Det står bestäm höjdskillnaden mellan högsta och lägsta vattennivå enligt modellen. Vi kan ju se att amplituden är 8. Så den svänger runt 8 plus 8 i y-led. Så den kommer svänga mellan 0 och 16. Vi ska rita den i GeoGebra alldeles strax. Men A är simpel, den kommer vara 16. 2 gånger 8 är lika med 16 meter. Det kommer vara avståndet mellan högsta och lägsta vattennivå enligt den här modellen. Skriver in funktionen y lika med 8 plus 8 gånger cosinus 0,52x. Och per automatik så kommer det här bli radianer om man inte skriver något annat. Och på samma sätt med uppgiften, står det ingenting annat så är det underförstått att ni använder vinkelmåttet radianer. Okej, så där. Här ser vi också direkt amplituden. Den är från 0 till 16. Eller ja, amplituden är 8. Symmetrilinjen ligger här vid 8. Och avståndet mellan största och minsta värde är 16. Och det var det man frågade efter i A. Men i B fick vi komma ihåg det att det här, Origo, det är 0,300. Och 13,00 är alltså här vid x lika med 10. Så nu vill vi ha lutningen på den här kurvan. Vi vill ha förändringen i vattenhöjden klockan 13. Så då gör vi en x lika med 13-linje här. X lika med 10, förlåt. Så, och sen så tar vi skärningspunkten mellan de två objekten, markerar kurvan och linjen och sen kollar vi lutningen genom att sätta en tangent i den punkten. Klickar på punkten och kurvan och där ser vi att vi har 3,68 och det blir då meter per timme. Och svaret i B då. Vi ritar funktionen i GeoGebra och avläser, det räcker väl att skriva det, avläser lutningen i punkten. Och det här kommer då x lika med 10, vilket motsvarar 13.00. Och där får vi då den här lutningen till att motsvara 3,7 meter per timme. Det här är förändringshastigheten på vattenhöjden. Så just då så stiger den rätt så kraftigt.